Jo, sex utveckla och förenkla. Så om jag skriver, nej, jag behöver inte skriva den. Om ni har två och sen ni har parenteser. Om det är två parenteser, gör dem först. Det enklaste. Till exempel, jag ska göra först dessa. Prioriteringsregel, parentesen först. Så har jag två multiplicerar med. Den här är, de är konjugata. Och konjugata säger så att vi ska bara multiplicera det första. Alltså första termerna, x upphöjt till 2. Och sen vi ska bara multiplicera den sista termerna. Så 6, positiv 6 multiplicerar med negativ 6 är negativ 36. När man är klart med den, då är det dags att multiplicera in. Så har vi 2 multiplicerar med x upphöjt till 2 är 2x upphöjt till 2. Ska vi ha lika med tecken där också, här också. Och sen 2 multiplicerar med negativ 36 är negativ 72. Sen vi har b där. Som sagt, ni måste göra först parenteserna. Och sen vi har också upphöjt till 2. Så vi har 5x upphöjt till 2. Minus. Och sen jättelång parentes brukar jag säga till mina elever. Och då sätter jag in dem. Jag ska räkna med exponenterna. Det är därför det de måste vi göra först. Och den kvadreringsregel som säger så här. Vi ska ta det första termen i kvadrat. Och sen om det är minus mellan dessa så har vi minus 2. Multiplicerar med det första termen som är 2x. Multiplicerar med det andra termen som är 1. När vi är klart med det så har vi plus det sista termen som är upphöjt till 2. Är lika med 5x upphöjt till 2. Och sen vi har negativ. Multiplicerar med positiv. Ja, vi förenklar först inuti. Vi har 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2 är x upphöjt till 2. Sen vi har negativ 2 multiplicerar med 2x multiplicerar med 1. Det är negativ 4x. Och sen vi har 1. Nej, det är lättare att se. Så har vi 5x upphöjt till 2. Vi har negativ före, så vi har negativ multiplicerar med positiv. Det blir negativ. Alltså den och den. Och sen negativ och negativ. Vi har positiv 4x. Sen vi har negativ och positiv, det är negativ igen. Och då kan vi förenkla. 5, nej, förlåt. Det blir x upphöjt till 2 bara kvar. Därför är vi 5 minus 4 är 1. Plus 4x minus 1.